alltså dragkroksbalk som saknas. Och varför inte dra runt med en 1000 hästars bil framför och ha en 1000 hästars bil på släppet? Så tänkte jag, men jag köper en RS4. Den var ändå steg 2 trimmad med 600 häst. Men alltså nej, den var för trött. Det hände verkligen ingenting. Förkupén, den brann ju upp direkt så all eld kom in i kupén också, för det var ju under fart. Ja, så lustgasflaska bredvid sig liksom. Det är så här, det får inte gå hål på en slang nu. Tjena, det är fan Kenny Björk här. Lite garagebesök idag då. Visar upp lite grann av bilarna. A4 med cirka 1000 hjulhäst. 1020 faktiskt för att vara exakt. Och sen 1200 bil på hjulen. Och så har vi lilla rörhögen bak där också. Som saknar motor för tillfället då. Men den kommer, den är på G. Men den här är i alla fall klar nu, äntligen. Det var ju min lilla reservdelsbil som jag köpte i somras för att kunna racea med den. Allt för ett litet svänghjul. Men vad gör man inte för att racea? Det är lätt värt det. Varenda krona. Folk säger bara RS4, men det är faktiskt en A4 som är RS4-kittad. Bakskärmar, framskärmar, allt från RS4. Maxton-läppar, skitsnyggt. Och sen, bäst av allt, inredning. RS4-stolar, men omsydda. Omsydda i april faktiskt, 2022. Så inredningen är ju i princip som ny. Här. Så det är riktigt nice bil faktiskt. Så nu väntar jag på lite mappning på den här. Lite finjustering i bänken. Sen så ska man kunna gasa fullt. Ut på isen är väl tanken. Årsunda Speedweeken. Får se vad den kan göra på för hastighet där då. Vad tippar du på? Tippar på där. Alltså jag hoppas över 300. Ja. Det vore ändå coolt. Men vi får se. Den kanske är för slö. Effekt saknar inte i alla fall. Nej, det hoppas jag verkligen inte saknas. Och som sagt, den ska ändå upp i bänken så vem vet. Kanske ställer på lite mer. Ja. Turbon är ju inte botten än. Och den är spesad i 1200. Och då är det motoreffekt som man räknar. Det är spännande. Men ska vi kolla lite närmare på motorn? Det kan vi absolut göra. Jävlar, här har vi lite grejer. Precis. Det här är väl ingen Audi-motor? Nej, ja, delvis kan man säga. Originalmotorn som satt i den här bilen var ju en 3,2 liters V6 var det. Men polaren som byggde den, han bytte ut det till en VR6 istället. Den här kommer från en Touareg. Och det är en VW-bil, Volkswagen. Men VR6 finns även i Golf, till exempel där. Och sen finns den även i A3-or. Och det är ju samma motorkod på A3 som på Golfen här för mig. Touaregen, den har en annan motorkod. Och då är det smidvev original. Så det är den man vill ha? Ja, om man ska köra 3.2 är det den man vill ha. Ska man köra 3 liters som jag har i rörhögen, då är det faktiskt Golfmotor man vill ha. För då ska man ändå stroka ner den med att byta vev från en 2,8. Okej. Just för att man ska kunna varva om mycket. Som sagt, man älskar ju varv. Det ska ju låta fränt. Det är faktiskt full smidmaskin. Smidvev original. Golvar, stakar, smidda. Även kammar, andra. Och sen även ventilfjäderkit och ventiler och alltihopa. Så hela motorn är ju liksom schysst gjord. Nej, men vad är det för turbo? Det är faktiskt en Garrett G42 1200. Ja. Så det är väldigt kapabel. Väldigt kapabel och faktiskt väldigt snabbspolad. Okej. Så den är kul lagrad. Förr i tiden så har jag oftast bara kört lite glidlagrade. Och ja, det är en sjuk skillnad på turbo alltså. Den är riktigt bra. Man får vad man betalar för. Ja, faktiskt. Alltså den är prisvärd. Alla dagar i veckan. Plus att den ger tidigt register, snabbt spol. Och vi har inte ens bottnat den än. Jävlar. Så det finns mer att ge. Så det är jävligt kul. Det ser ut som det är en väldigt stor downpipe. Ja, 4 tum. Den är riktigt bra platsbyggd kan jag säga. Det är passform på grejerna. Ja, ett litet motorutrymme men det är mycket som plats. Ja, precis. Jag kan ju inte ta åt mig credden för att ha byggt bilen. Det kan jag inte göra. Nej. Utan jag köpte den faktiskt turnkey. Polaren körde hit den så här. Det första jag gjorde var att hissa upp de pallbockar, ta ner lådan och ta ner svänghjulet. För det var det jag behövde till min andra racebil. Sen lånade lite mer grejer bara för att hinna klart snabbare. Och det var ju för Stockholm Open. Så då lånade jag även grenrör, turbo. Så jag slapp bygga grenrör i den. Bara för att spara tid. Sen tog jag även över sprutet. Men insug och sånt byggde vi till rörhögen eget. Så det vart lite byggt. Men sparade i alla fall tid. Och han klart Tesso. Sen var det faktiskt att jag lånade hela maskinen. Hela motorn. Just det, det hände lite grejer på SO där. På SO så var det lite ras faktiskt. Så då
var det antingen så här, ja, antingen bygga ihop den motorn snabbt eller så kasta in handduken, vilket inte ens är ett alternativ, eller så ta den här maskinen. Och ja, bilen stod ju bara. Det gick inte att använda den ändå, så varför inte låna maskin också? Sen har den också fått vara med om lite grejer också. 2 gånger. Och du har inte bästa flitet när det kommer till motorer? Inte VR6. Nej. Men Audi 5, alltså absolut. Då har jag haft riktigt mycket flit. Men det som är grundorsaken har ju varit misständningar första gången på SO. Var det. Och andra och tredje gången med den här maskinen så var det faktiskt soppastrul. Varför? Det har vi inte riktigt kommit fram till varför det var soppastrul. Men ja, det kommer att visa sig i längden vad det var. Så att det kan vara Sveriges dyraste reservdelsbil. Ja, i alla fall en av dem skulle jag säga. Förmodligen. 1000 hästars RS4 som reservdelsbil. Eller ja, A4. Beroende på hur man ser på det. Precis, beroende på hur man ser på. Man får säga RS4 också. Förutom att det är mycket mer effekt i den här än vad det någonsin kommer att vara i en RS4 som man köper original. Det är lite kul när man ser den liksom. Man kanske tror att det är en RS4. Kollar regnumret så är det en A4. Och sen så går den snabbare än vad någon annan original Audi kommer göra. Precis, men det är det som är lite tanken med den här bilen också. Det ska ju vara en sleeper. Ja. Den ska ju se snygg ut. Sen ska den liksom köras lugnt på motorvägen. Kanske puttra 110-120. Kanske kommer upp någon Lambo, RS6, Ferrari. Man vet aldrig. Och då ska de tänka bara, ja det var bara en A4. Och den brölar och dånar bara, ja. De är liksom typ hål på avgassystemet. De ska ju få den tanken och känslan. Och sen när de ska spätta, det är de som ska skicka på kraft på den här. Och dra dem. Det är fan fett alltså. Jag tror faktiskt att det kommer bli jävligt kul. Det blir nog en bra sommar. Ja. Speciellt med den här som dragbil till rörchassit. Den här som dragbil? Ja, tanken är faktiskt att smälla på en dragkrok. Dragelen är ju förberedd i bak. Så det är bara en dragkroksbalk som saknas. Ja. Och varför inte dra runt med en 1000 hästars bil framför? Och ha en 1000 hästars bil på släppet. Kaxigare kan det nog inte bli. Nej, alltså det kommer att bli hur främt som helst. Man ska ha ett fett ekipage. Så är det bara. Jo, det är stilpoäng. Ja, faktiskt. Jag menar, kan man inte vara snabbast och vinna, då måste man ändå ha stilpoäng på någonting. Jo, precis. Och du är en av få i Sverige som har en gatureggad 1000 hästars bil. Ja, det skulle jag nog säga. Visst, nu är inte reggad med 1000 häst. Nej, men den är reggad med mer än 200. Ja, den är faktiskt reggad med 470. Polarna ansökte om dispens på effekten. Så 470 häst är den faktiskt reggad med. Skulle den här stå som dragbil, någonting går sönder på racet, kan man inte plocka någon liten del och låna till racebilen. Just det, det är rullande reservdelsbil också. Exakt. Ja, men skulle en spole gå under ett race och den här bara står, det är klart man plockar den spolen och lånar. Ja, men precis. Så det, jag menar, det är bättre kan det inte bli. Det är riktigt smidigt. Ja, faktiskt. Nej, sen är det så himla skönt med den här bilen för allting verkligen funkar. Det är farthållare, det funkar. Ja, allting är inkopplat med Cambus. Det är innersprutet liksom. Jag menar, den har ju kurvljus. Det funkar också. Så alla såna här små finesser, det är liksom, det funkar. Det är som en riktig vardagsbil. Men en riktig bruksbil. Ja, men med lite mer pulver bara. Ja. Du köpte väl en riktig RS4 innan den här? Ja. Så du hade bara någon vecka? 3 veckor hade jag faktiskt. Men den var för slö eller? Ja, grejen varför jag köpte den var först och främst bara för att jag ville ha liksom en bil. Det var innan jag hade beslutat mig för att köpa den här. Och då köpte jag en RS4 för en RS6 var för dyr. Så då tänkte jag, men jag köper en RS4. Den var ändå steg 2 trimmad med 600 häst. Ja. Och det var ju ändå schysst. Den hade dragkrok så jag tänkte det kan ju bli en bra dragbil. Men alltså nej, den var för trött. Det hände verkligen ingenting. Och de som åkte med tyckte bara, wow, det här går ju som fan. Den gör ju inte det, så att jag tänkte. Jag satt ju bara och tänkte, det gör ju inte det. Det händer ingenting när man trampar på gasen. Nej, så då kände jag bara att den säljer jag och sen köper jag den här. Och det var nog bland det bästa besluten jag gjort. Sen är färgen är asgrym också. Nardogrå är en av mina favoritfärger faktiskt. Den är riktigt så här diskret. Det är inte Audis Nardogrå utan det är BMWs Nardogrå faktiskt. Ja. Är det. De har ju lite blå pöl-effekt i den också. Vilket också är schysst. Den är lite mörkare än Audis Nardogrå också. Men det är fränt. Och sen är det just att det är svart överallt också. Inga kromlister eller skit. Och så är det riktigt maffiga fälgar också. Ja, RS6-fälgar faktiskt. 20 tummar. Ja. De gör sig riktigt bra på bilen. De passar ju perfekt. Bra fitment, lagom mycket däck. Ja, exakt. Och även RS-bromsar. Ja, det också. Det är så jävla stora bromsar alltså. De menar bromsar är riktigt bra. Ja, det här är 20 tums fälgar. Ja. Och de där fyller ut. Japp.
Jag får inte på mindre än 19 tum. 19 tum är den minsta fälgen jag får på. Och det är på grund av bromsarna. Men innan jag köpte den så var jag ute och polaren åkte med. Och så testade vi bromsar bara efter vägen. Ja. Fan vad det nöp på. Det är liksom helt sinnes. Det nöp direkt. Och alltså, det gjorde nästan ont. Bältet gjorde nästan ont när man bromsade. Det är annat när det gäller racebilar som den där, rörhögen. Där behöver man inte ha så mycket bromsar. Där funkar de inte på rörhögen. I bak är de urkopplade till och med. Jaha, så är det bara fram? Ja, bara frambromsar. Och de tar ju knappt. Nu har ju båda bilarna elservo. Så det funkar ju bra. Ja. Men alltså den här, det är ju hur skönt som helst att köra. Liksom, det är en riktig gatbil. Det är bara mellandiffen som är svetsad. Och det funkar ju bra som helst. Du ska ta en närmare titt på din rörhög. Ja, det kan man också göra. Men den ändå står här bakom. Ja. Den saknar en liten motor här då. Ja, den saknar motor. Och sen ska vi bygga grenröret på den när motorn är klar. Men motorn den går ju all in på nu. Ja. Så nu blir det lite värre packningar. Jag körde ju original toppboxpackning förut bara. Ja, det är heller inte så bra. Ja, men det var ändå bra att den gick. Det var inte på grund av, alltså det var inte själva packningen som gick så. Utan det var ju en misständning som gjorde så att packningen gick. Ja. Och det var ju tur att packningen gick. Så att inte någonting annat sköts. Ja, det är sant. Ja. Så det har ändå varit en bra räddning. Att packningen har gått. För de har ändå kunnat rädda det innan det har blivit totalt skrot. Men originalpackningen är ju jättetunn här. Ja. Så nu blir det faktiskt en kopparpackning. Blir det. Och sen blir det skärringar till blocket då. Så kompressionsringar liksom som ska skydda. Så det kommer att bli riktigt bra tror jag. Det lär ju hålla. Jag hoppas det. Tanken är att det ska hålla. Men kopparring brukar vara... Man har inte hört någonting dåligt om det än i alla fall. Nej, de som kör VR6 alltså ute i övriga Europa och sådär, de kör ju det. Det funkar ju bra för dem. Ja. Visst, de säger att det som du kan få det är att du får lite typ att det fuktar olja eller kylvätska. För kopparn tätar inte som en vanlig packning på samma sätt. Okej. Men det är en racebil. Det är inte så att jag ska åka till Donken och köpa cheeseburgare med. Nej. Det är lite svårt. Den här är inte reggad på samma sätt som A4. Ja, nej. Nej, men det är faktiskt kul att man ändå testar på några nya koncept. Ja. Audi 5 i den här, den höll ju ändå i 5 år. Jag bytte aldrig lager in heller. Och Biltema-olja. Biltema-olja. Nej, Biltema-olja faktiskt, den är bra. Folk bara, ja men det är bra om man kör Biltema-olja så byter man oftare. De ska byta oftare för det är fortfarande en olja. Du behöver bara byta en gång per år. Sen får man ju fylla på. En gång per år? Ja. Oftare än så behöver man inte byta. Nej, okej. Nej, man märker ju på om oljetrycket sjunker. Ja, jo. Sjunker oljetrycket, ja då kanske man kan fundera på att börja byta olja. Som första steg. Ja, som första. Nej. Men det var 1000 hästar den också. Ja, den här bänkades ut med V6 som bänkade ut 1029 hjulhästar och 1157 vrid på hjulen. Och i Audi 5 hur mycket hade du? Ja, det där hade 1090 i effekt och 998 i vrid hade. Så den var lite klenare på vridet, lite mer effekt. Ja. Men skillnaden mellan VR6 och Audi 5 är att Audi 5 hade ju liksom ingen bottenregister. Den var ju helt död i botten. Så jag var ju tvungen på att komma upp till 7000 varv för att få fullt avtryck. Jävlar. Ja, och nu med VR6 jag tror vi var på strax under eller strax över 4000. Så hade jag fullt avtryck. Det är en jävla skillnad. Det är en jävla skillnad här. Så det är mycket bättre så sätt. Registermässigt. Och sen är det alltså jättefränt ljud. Jo. Audi 5 det har varit mitt favoritljud fram tills att jag körde VR6. De har ett speciellt ljud. De har det och det är rått. Det låter mycket råare. Sen som sagt, launchen är inte helt tokig heller. Det var som i somras när jag sa det till han som mappade. Ja, men jag vill ha flammor. Ja, men okej. Alltså jag vill att det ska vara flames. Det ska inte vara någon flyttig liten så här glödlampa typ. Det ska synas. Ja, det syns kan man säga. Det både syns och hörs. Det är så det ska vara i en racebil. Nej, så tanken är väl att med det här nu i sommar att sätta i maskinen, köpa en större turbo. Ännu större. Och dra ut lite mer effekt. Chassit egentligen behöver inte mer effekt. Det är kanske gott för 800-900. Man måste ju försöka. Måste ju testas fram. Ja, man vet ju aldrig. Det kanske går ännu bättre. Ja, precis. Kanske bara går rakare för att det är mer effekt. Det tror jag inte. Men... Ja, den här bilen är inte känd på att åka rakt heller. Nej, det är den inte. Den här svarar ju både över både bana och utanför. Ja, det är någon gång när jag var kört på Lunda. Det är en bana utanför Uppsala. Ja.
Då gick det väldigt mycket vänster så att jag till och med åkte ut på gräsmattan. Det är som sagt, den går inte alltid rakt. Men när den väl går rakt, då kan man väl ändå säga att den är lite snabb. Ja, det gick ju några runder i Stockholm Open tills du fick haveri. Ja, precis. Och det är ju ganska roligt när man kollar på filmklippen att man kappar ju på grund av effekten. När man väl är ute på, alltså när man skickar i 2 och 3 växel. Ja. Då ser man att bilen accelererar. Och då vet man att effekt finns. Det är bara att man ska få till fjädringen först och främst där. Just i bak. För fram körde jag originalfjäderben med kapade fjädrar förut. Ja, det var ju raggarstuk. Ja, men det var ju bara för att den skulle fjädra ut så mycket som möjligt. Fjädra ut så mycket som möjligt fram och så ska den bara skotta där bak så mycket som möjligt också. Men nu satt jag faktiskt lite äkta BC coils. Så det varit lite stabilare fram. De dämparna som sitter här, de är typ 12 år gamla. 12 år gamla och aldrig renoverade. Så de behöver fixas. Och sen soppasystem, det är en fuel cell med dubbla 044. Trippla. Ja, just det, sitter en till där nere. Ja, precis. Och sen rörchassi då. Ja, det är det. Fan vad fett det ser ut här, tomt. Ja, det är faktiskt fett. Alltså, den är ju väldigt låg vikt om man jämför med A4 till exempel. Hur mycket väger den här då? 1010 kilo. Fulltankad race ready utan förare. Ja, och så har du nästan lika mycket effekt. Och så har mer effekt än kilo. Jävlar. Så det är rätt fett. Men A4 den väger typ 2 ton. Ja, jo, men där har du Alex också. Jo, så att det är... precis. Men det är en jäkla skillnad på att sätta sig i den och sätta sig i den här. Ja, jo. Så vi kollar på inredningen då. Det kan vi göra. Det är också lite kontrast här. Vi har full omklädd RS-inredning till... Ja, precis. Till full racing. Ja, din fina motorsport-härva här. Ja, den är askul. Folk bara klagar över mitt elsystem. Men det är... Jag tycker att det är gött. Jag hittade vad det mesta går till. Inte allt. Men vad det mesta går till. Inte allt. Nej, men grejen är att de här röda kablarna. Ja. Vissa av de röda kablarna kan också vara en jord. Det vet man inte. Det är mycket rött. Ja, det var inhämta en röd sladd och sen bara kopplar på allt. Nej, men jag tar vad jag har i garaget. Ja. Har jag en röd kabel i garaget och jag ska dra dit det som är jord, ja men vad fan, du gör det. Jag tänker inte åka och köpa en kabel eller åka och be någon hämta en svart kabel för att den ska vara svart. Nej. Har jag fått en idé att jag ska dra den här kabeln nu, då ska den dras nu. Då får du skita i vilken färg det är. Sen det här kanske inte ska se ut. Det där det varit lite hejk och mjölk med somras faktiskt. Ja. Bara för att nu har jag ju kört e-gas för första gången. Förut har jag ju kört vanlig vajergas. Men när jag skulle bygga ihop det här med Max SU-boxen och alltihopa från A4, så åkte jag till skroten och köpte pedal från A4 B7 samt även den här konsolen. Bara för att då passade alla kontaktstycken direkt där i. Men de här kontakterna är helt oanvändbara för mig. För det är ju sådana funktioner som jag inte kör med. Ja. Så det vart bara lite... Ja. Det fick sitta sådär. Ja, fasen, så länge rullar. Ja, den går ju att köra med. Ja, precis. Och så min extremt långa växelspak. Ja, med något cykelantag där. Ja, men det är för backen. Det är som backspärr. Jaha. Så när jag står på neutralen, då håller jag in den där. Då ska jag ligga i backen. Smidigt. Faktiskt. Alla bara, vad var det där till? Är det en orange-knapp eller? Nej, jag sitter standard där. Den här bilen, jag tycker inte om att ha så jävla mycket funktion. Nej. Det ska vara så enkelt som möjligt. Det ska vara liksom 2001 när man hade launch-knapp på ratten. Fast and Furious. Ja, men faktiskt, det är lite den känslan. Annars ska man ha det på kopplingspedal eller gaspedal. Som på A4, där är ingen launch-knapp. Nej. Allting sköts automatiskt. Det är bara typ knappa ner kopplingen och gasa och... Nej, det är inte lika sportligt. Det här är sportligt. Startlinjen upp också. Det var också en grej man fick göra i somras. Knappen dog, startknappen. Fick man koppla en bredvid. Ja, vad fasen. Det var lite stress. Visst, man gör alltid allting i sista minuten. Ändå meckar du hela tiden. Ja. Du bor i det här garaget och ändå är det allting i sista minuten. Jag vet inte fan hur det blir. Det bara blir så. Man tänker inte på sådana här små grejer som kan tänkas komma. Det fasen tänkte jag att den där skulle ge. Ja, nej. Det är sådär. Det har ju funkat. Om man säger det. Det som funkar, det rör man inte. Exakt. Nej. Då får man vara med problem. Precis. Och som sagt, när det inte funkar, det är då man också får problem. Men då kommer man bara lösa det lite snabbt. Nej, så riktigt mysig bil faktiskt. Komfortabel. Kanske inte lika komfortabel som A4, men ja. Hyfsat. Mer känsla än här. Ja. Mycket mer känsla. Det är råare känsla. Nej, så nu vill man bara att det ska bli typ
Sommar och varmt. Ja. Man kan bara ut och köra igen. Hoppas vi mer kör den här säsongen än förra. Ja, vad var det förra säsongen? 1-2 race? Nej, det blir bättre i sommar. Blir det. När man får till allting med motorerna. Ja, men nu har du provat ut VR6. Det är liksom första året så är det liksom sökning. Exakt, det är ju så. Det går ju aldrig bra bara att göra någonting nytt första året liksom. Det är alltid ett startår på det. Men det är bra med den här. Nu kommer jag testa ut allting med den här först. Det är först i april eller maj. Första racen kommer, så det är ett tag kvar. Och skulle det finnas något race, litet smårace att köra innan, vad är det som säger att man inte kan ta den här? Åka och racea mot någon som har någon RS6 som är steg 2 optimerad och lägga pengar i med. Ja, det vore skitkul. Bara, men det är bara en RS4, eller med A4 menar. Ja, de får ju kolla upp på regelplåten. Då står det A4. Och sen även fast det står att det är bara 500 häst liksom. Eller vad det står. Ja, 470 liksom. Ja. Den låter ju riktigt brutalt. Ja. Så nej, vi kan ju faktiskt starta upp den. Ja. Om du hör lite ljud. Gärna. Det började faktiskt brinna 2021 så där höger. Ja. Uppe i Umeå. Ja, det var finalrepan på ett race. Finalen. Ja, finalen också. Så jävla otur. Men ja. Nej, men så då var det lite eldsvåda under huven. Men den klarade sig bra. Vi hann släcka den ganska fort. Och en liten packning till oljefilterhuset som gick. Så det sprutade olja både på kamremmen och på grenröret. Kamremmen halkade av. Ja. Alltså det tog tvärstopp med maskinen. Tänkte, vad fan är det som händer? Och sen började det brinna. Sen började det brinna. Och ja, som man ser, det är rätt ihåligt i kupén. Det räcker liksom. Så den tejpen som jag tejpat för vid kupén, den brann ju upp direkt. Så all eld kom in i kupén också, för det var ju under fart. Ja. Ja, där satt jag. Det är spännande. Ja, så lustgasflaska bredvid sig liksom. Det är så här, det får inte gå hål på en slang nu. Ja, nej. Det blir obra. Så därefter som jag kom på, ja men VR6. Skolan byggde ändå den här. Jag tänkte, men jag ska också testa VR6. När jag ändå ska byta maskin, kan vi lika gärna byta koncept också. Precis. Ja, måste ju testa på. Nej, så ska vi få på den här i sommar tänkte. Det är rätt schysst stuk. Det kan vara skönt att ha huven också. Ja, men i alla fall när det regnar. Här. Annars blir det så himla blött i motorutrymmet. Testade ju på det när vi skulle åka till Stockholm Open. Då åkte vi utan huv dit. Och det regnade ju på vägen dit. Ja. Då var det så här, fuck, vad gör vi nu då? Ja, vi tar och täcker en plastpåse. Ja, det gick i sista där. Nej, så allting var ju blött. Ja, grejen är att däcken tar i huven också. Ja. För de är ju lite större än de som jag körde föregående. Hur står de nu? De däcken som står där, det är bakdäcken som jag körde där förut. De är 10x26. Ja. Och de framdäcken jag hade förut var 8,5x26. 15 tum då. Ja. Och nu har jag gått upp en storlek. Så nu kör jag 10,5x26 runt om. Här är det som det ska. Fort inredning. Alltså det här är så himla snyggt. Nu gjorde det i Bosnien. I Bosnien? Ja, faktiskt. Polen skickade ner inredningen. Sydde de om det i Bosnien. Och taket i bilen är i Alcantara också. Så det är inte ens vanligt tygtak. Jävlar. Det var ju riktigt schysst. Nej, det är påkostat. Det är sånt där pengar som jag aldrig skulle lägga ner på en bil. Nej, det förstår jag. Jag skulle inte göra det själv. Men jag absolut kunde köpa bilen när det var gjort. Nej, jag har inte tålamod att bygga så här fint. Det är därför den där ser ut som den gör. Ja, jo. Jag är lite samma, det ska bara funka. Ja, exakt. Funkar det så är det bara att köra. Funkar det inte, det får man lösa så att det går att köra. Precis. Ska bara båda igång och sen ska man på med dragkroken. Just det. Sen är det bara ut och köra. Det får vi ut och filma sen. Ja, absolut. Något event. Skaffa en drönare så får vi filma uppifrån. Ja. Det kommer ju så svett ut. Ute i Mexikos fina skogar. Ja, men exakt. Ut och svarva lite asfalt. I framtiden blir 4 hjulspår istället för 2. Det är riktigt fett. Nej, men tack så mycket för rundturen. Det var så lite så. Tack för att du kom. Så får vi återkomma när bilarna... När båda bilarna. När den där rullar lite. Ja, precis. Fixa lite fräna videos och skit. Det var prenumerera så ni ser det. Exakt. Så tackar vi för den här gången. Tack själv.